Hejsan allihopa! Välkomna till den här videon. Idag så ska vi prata om ett barnprogram. Woohoo! I denna videon ska vi prata om barnprogrammet Crip School. Har ni sett programmet får ni gärna lämna kommentar. Alltså barnprogrammet. Ja, jag kan säga att det släpptes ut 2004. Alltså tre år efter jag hade fötts. Yes. Ja. Och det är säsong, och har bara en säsong. Alltså det är bedrövligt det. Antal avsnitt är då 26 avsnitt. Skapad av Torbjörn Jansson. Första avsnittet 13 mars. Det var en dag jag fyllde 3 år när de släppte ut första avsnittet. What the heck? Alltså det är 17 år sedan typ. Ha! Gått så otroligt snabbt. Ja. Sista avsnittet 23 juni 2004, alltså på sommaren. Det tog 3 månader innan det tog slut. Och nu ska jag läsa lite fakta. Crip School är en svensk, fransk, kinesisk, kändanesisk animerad tv-serie på 26 avsnitt av skapat Torbjörn Jansson, produceras av Happy Life, Alpi Hami, Cookie Jar, animerat av Fresh Free. Och så står Wikipedia med blå text. Yes. De 4 vännerna Emma, Victoria, Jonte och Elliot går i Crip School med den mesta, med den mänskligaste, mystiska, fantastiska internetskolan som någonsin har skådats. Yes. Och här finns då loggan på dem. Här finns loggan och karaktärerna. Ja. Här är de. Det är Victoria, det är Elliot. Det är Elliot, det är Jonte och det är Emma. Hon är mörkblå året Emma. Yes, och Elsa är absolut min stora favorit. Elsa är väl hon. Elsa var hon med orange hår. Hon var alltid min största favorit. Där är då Elsa där. Och den andra kommer inte. Tobi tror jag hette. Jo, men Tobi hette han. Just det. Så var det. Ja. Sen så fanns det alltid Elvira och sen kommer jag inte ihåg han med den långa. Kan ni vad han med långa näsan heter? Vet ni vad han heter? Får ni gärna lämna en kommentar för det vill jag veta. Och den andra heter Elvira. Och rektorn heter rektor Malcolm. Yes, så var det. Och den heter, kommer jag inte ihåg heller vad den heter. Gilbert, just det, Gilbert. Ja. Så var det. Yes. Ja. Vad ska jag säga? Kanske. Oh, här var Elsa när hon var ond. Just det. Här har vi en bild på Elsa. Yes. Här är Elsa. Yes, där. Yes. Ja, men då får jag tacka för att ni som har tittat på denna videon. Gilla och kommentera och prenumerera. Se på ringklon och dela, smissa ni alla ens tjejer. Och jag kan säga att Elsa hade ett grönt monster som man alltid är rädd på. Och det var det här monstret det. Yes. Ja, men då hörs vi nästa video. Hej då!